Ja, då var modelljärnvägsinspektionen tillbaka i Rosberga igen. Men nu var det ju ett tag sedan, närmare bestämt hösten för 2 år sedan, då jag gjorde den här serien Strövtåg i avbilden. Men är nu inte Rosberga Morshyttan färdigfilmade vid det här laget? Ja, det är ju 2 väldigt väldokumenterade byar, så om man tycker att man har fått nog så klickar man på krysset uppe till höger på dataskärmen bara, så är man ju väck med det här. Men till er som nu till äventyrs fortfarande hänger kvar vill jag berätta att jag har hittat en ny filmvinkel med hjälp av den här. En DJI Mini SE som förhoppningsvis ska ta mitt videofilmande upp på nya höjder. Modellen som jag byggt där hemma då över Morshyttan Rosberga ligger på en genomsnittshöjd av ungefär 130 cm över golvet. Så en person av normal längd som betraktar landskapet, han betraktar ju snett uppifrån. Det blir alltså en sorts helikopterperspektiv. Ute i verkligheten däremot betraktar vi nästan alltid landskap ur en sorts grodperspektiv. En normal lång människa får ju oftast titta upp på hus och träd. Men med den här utrustningen nu då, så kan vi komma upp och betrakta även verkligheten ur ett helikopterperspektiv. Jag ska försöka filma valda delar av Rosberga och Morshyttan snett uppifrån och jämföra med hur det gestaltas på anläggningen där hemma. Och ett litet tips. En liten display på en sån här smartphone gör knappast vårt vackra Rumpdalarna rättvisa. Nej, jag tycker man ska titta på de här filmbilderna på en dataskärm eller ännu hellre en sån där storbilds-tv som finns på de flesta vardagsrumsväggar hemma nu för tiden. I kommande avsnitt tänker jag också berätta lite om själva drönaren och hur man manövrerar den och vilka problem man stöter på som drönarfilmare. Och bakom mig här nu ligger mitt gamla barndomshem. I familjen kallar vi det alltid för Rangelänge. Och vi befinner oss alltså här på anläggningen. Och det blir också givetvis här då som vi startar vår resa. Dags att ta en titt på barndomshemmet uppifrån. Ready for take-off! Vi börjar med att orientera oss lite i omgivningen. Vi tittar först åt sydost från vår startplats och så panorerar vi tills vi tittar rakt österut. Och här ser vi barndomshemmet nere till vänster i bild. Den stora vägen är väg 68 mellan Horndal och Julabo. Vägen som slingrar iväg upp mot höger leder mot Rosberga centrum. På en stor skärm kan man urskilja Östlunds loge och den numera ljusgula blåbandslokalen. Vi panorerar lite till och då ser man att järnvägen svänger åt vänster upp mot Horndal. På min anläggning svänger den ju tyvärr åt höger. Nu har jag flugit ut på andra sidan järnvägen för att kika lite noggrannare på barndomshem och områden runt omkring. Och här ser vi åkern som kändes så oändligt stor när man byggde kojor upp i skogsbrynet. Notera drönarpiloten förresten. Och här uppe i hörnan då, där bilen står, det hade vi vår kojplats med egen konstruerad toalett. Och långt borta i bakgrunden där svänger järnvägen till höger och där ligger Morshyttan. Vi gör en inflygning över barndomens 7-mila skog. Den är inte så imponerande idag kanske. Och ladan som dyker upp här, det är Kalins lada och den ska vi kommentera ytterligare i nästa avsnitt. Nu gör vi en åkning och tittar på området ungefär som man ser det på anläggningen. Och det vita huset är Risbergs där vi lyssnar på matchen med stort M då en förtrollad juninatt 1959. Och det röda är givetvis mitt barndomshem. Thank you.
Och när jag flyger runt och tittar på huset hör jag plötsligt ett slamrande ljud. Var kommer det ifrån? Jo, där. Det är ett godståg på ingående. Ja, tänk vad möller Mats. Ett tåg på en av mina filmer, hörde. Det ser man inte alltid. Men det finns ingen mikrofon i drönaren, så det blir lite som att i rymden kan ingen höra ditt tåg. Och med det slutar den här första delen av MJ-inspektionens luftfärder. I nästa avsnitt ska vi ta oss till Morskyttan via Kalins lada. Och så ska jag berätta lite grann om vilka svårigheter man kan stöta på som drönarfilmare. Det blir troligtvis seriens längsta avsnitt. Jag är rädd att vi spräcker 10 minuters gränsen där. Men jag hoppas ni inte blir avskräckta, utan att vi ses vid Kalins lada. Hej så länge! Från jordens bekymmer motorn den surrar med glädje och fröjd. Älskling, jag känner mig nöjd. Och även om regnbyar skymmer vet jag att vägen är röjd. Där uppe ovan molnen är himlen alltid blå. Där uppe ovan molnen försvinner allt det grå. Jag ser ditt blåa öga, där glimmar tårarna än. En hälsning från det höga jag bringar till min hjärtevän. Du sörjer, vad blommig rullgardin. Jag kommer och hämtar dig med zeppelin.